Hej allihopa! Välkomna tillbaka till M3s YouTube-kanal och välkomna hem till mig. Jag sitter här i mitt vardagsrum / kök, det är en etta, och ska prata om en av de hetaste produktsläppen, kanske mest omtalade i alla fall, produktsläppen i år. Och det är, som ni kanske redan har listat ut, Samsung Galaxy Fold. Den första vikbara mobiltelefonen som vi kommer kunna köpa i Sverige. I den här videon så kommer jag gå igenom vad som är nytt, om det kommer funka den här gången. Och svara på lite frågor som många av er har ställt. Jag har även frågat via våra sociala kanaler vad ni helst vill veta. Så förhoppningsvis så får ni reda på allt ni har undrat på om Samsung Galaxy Fold när ni har sett den här videon. Jag har fått klämma och känna på 3 olika koncept. Förutom Samsung Galaxy Fold, både den första versionen som de försökte ge ut i våras men som bekant inte gick som planerat. Vi kommer gå in på det mer sen. Jag har även fått känna på Huawei Mate X som fortfarande inte har dykt upp på marknaden som den skulle ha gjort. Och såklart Royal Flex Pi som faktiskt var först, även om den hade sina brister. Så jag tänker bara, även om många av er redan har koll på den här mobiltelefonen, så tänkte jag bara dra specifikationerna för er så att ni har koll på det innan vi går vidare med resten. I den här så sitter det en Snapdragon 855-processor, det är 12 GB RAM-minne och 512 GB lagring, vilket ju är i högsta överkant om man säger så. För övrigt så sitter det 2 batterier i den här, en på varje sida faktiskt. Tillsammans så ger de 4380 mAh, vilket låter jättemycket, men det krävs väldigt mycket batteri för att driva 2 skärmar på det här sättet. Den mindre skärmen är på 4.6 tum. Det är en vanlig AMOLED-skärm som du skulle kunna hitta i en vanlig mobil. Till exempel en Galaxy eller en iPhone eller OnePlus. Och här på insidan är det då den knasiga skärmen. Den här är på 7.3 tum och det är inte glas utan det är polymer heter det här materialet. Vi ska prata mer om vad det innebär sen. Det är helt enkelt för att man inte kan böja glas än. Som bekant så gick det inte så bra när Samsung försökte skicka ut den här på marknaden redan i våras. Det som hände då och som kanske blev mest rabalder, det var gällande den här inre stora skärmen. Så hade den ett yttre lager. Det här yttre lagret gick att ta bort och det var många som trodde att det var helt enkelt en plastfilm de hade satt över. Då förstörde man skärmen och det var ju inte så bra. Numera så har man valt att gömma den här yttre biten under, inuti chassit, så du kan inte förstöra skärmen det första du gör av misstag på det sättet i alla fall. Så det är ju en klar förbättring. Förutom det, några andra nyheter som vi ser, det är att man har valt att skydda i det här vecket i mitten av den stora skärmen, så har man satt 2 små plastbitar. Helt enkelt för att skydda så det inte kommer in smuts där. Detsamma gäller här i gångjärnen, så har man också sett till att göra det avståndet mindre så att det finns mindre chans att det kommer in saker i gångjärnen här och strular till det helt enkelt. Och en fjärde uppdatering som vi inte kan se, det är att man har lagt metall under skärmen för att ytterligare skydda den lite. Trots alla de här åtgärderna så är den här inte IP-klassad. Det innebär att Samsung garanterar inte att den här klarar av vatten eller damm på något sätt. Så att var försiktig. När jag frågade er vad ni undrade så är det väldigt många som undrar hur mycket kan man vika den och hur tålig är den egentligen. Och den är ganska ömtålig. Den är ömtåligare än din Galaxy eller iPhone eller senaste P-serie från Huawei. Och det är någonting man får stå ut med. Detsamma med det här vecket i mitten av skärmen. Samsung väljer ofta att visa upp den här skärmen med en fin bakgrundsbild med en fjäril så att man inte kan se, men det är ett veck i mitten. Det syns framförallt om du har ljus som jag har nu som är mitt på, så kan vi se vecket, och det känns också. Om du sitter i ett mörkt rum så kommer du förmodligen inte se det om du till exempel ska kolla på film däremot.
Den här mobilen, den är inte gratis. Den kommer kosta, när den lanseras, idag, 23 000 kronor. Då får du alltså med, förutom mobiltelefonen, ett fint skal i något karbonmönster. Du får med Galaxy Buds som är Samsungs egna True Wireless-hörlurar. Och du får även en försäkring på 1 år. Den här försäkringen innebär att du kan i princip ta sönder den här på vilket sätt som helst. Så länge den inte är stulen, så länge du har kvar mobiltelefonen, så kommer de att laga den eller ge dig en ny. Det är dock en självrisk på typ 1 och 4. Angående hur många gånger du kan vika den här mobiltelefonen så säger Samsung själva att det är 200 vik som gäller. Men CNET, en amerikansk tekniksajt, testade med en robot och vika den live på sin YouTube-kanal och då klarar den ungefär 120. Som sagt så har du en försäkring på 1 år om du skulle vika sönder skärmen. Men samtidigt så känns det som att en mobil för 23 000 kronor hade man väl önskat höll längre 1 år, eller? Allmänt i övrigt i utförandet så jag tycker den är ganska snygg. Men den är ganska klumpig. Framförallt så stör jag mig fortfarande på att man inte har fått igen glappet här emellan ordentligt fortfarande. Utan den blir mer liksom en trekant när den är vikt, den här mobilen. Totalt så mäter den här 1,7 cm i tjocklek när den är vikt. Det kan jämföras med Huawei som lyckades få ner det på hela 1,1 cm. Den har ju också lite konstig formfaktor så att ringa någon känns ungefär som när vi gick omkring med Nokia-telefonerna man kunde vika ihop en gång i tiden. Och det är faktiskt många som när jag visar upp den för blir lite nostalgiska och får den här vibbarna från de gamla vikbara telefonerna med tangentbord som fanns en gång i tiden. Om vi då istället ska prata lite om användningar och vad som finns här under skalet, vilka roligaste funktioner som finns. Samsung har jobbat jättemycket med det här för att det ska bli så smidigt och coolt och användbart som möjligt. För vad är egentligen poängen med att ha en liten skärm och en stor skärm om det inte finns några coola tillvägagångssätt och sätt att utnyttja det här? Då kan man ju lika gärna bara ha en mobil och en surfplatta, eller hur? De kallar det här för App Continuity. Att du ska kunna använda en app här på lilla skärmen och sen växla till stora och sen tillbaka till lilla. Nu så här precis innan att den här kommer ut på marknaden så är det inte så många appar som har stöd för det här förutom Samsungs egna och några av Googles egna. Resten, om du till exempel vill spela Mario Kart eller Candy Crush, då får du starta om spelet när du stänger den och ska öppna den på lilla skärmen istället. Däremot så märks det att den här har topprestanda för det går väldigt sömlöst när det väl fungerar. Det är inget lagg och det är ju toppen. I övrigt när det kommer till spel så har den jättebra grafik och prestanda så att när du spelar det i det här stora läget så känns det ungefär som att spela på en surfplatta. Ska dock sägas att den här är ju 4:3-format. Vilket de flesta spel inte är optimerade för. Så det blir lite svarta skärmkanter oftast. Självklart om du spelar på den här lilla då blir det väldigt mycket skärmkanter för att det här är ett väldigt knasigt format. Men annars är grafiken och prestandan och allting, den finns där för att spela även de mest krävande spelen som finns till mobiler idag. Om vi ska gå över till business. Så för dig som vill använda den här i jobbet så funkar den här faktiskt toppen. Det är väldigt bekvämt att skriva på den här i och med att du får den naturliga ställningen är att hålla den i dina båda händer och sen skriva med tummarna. Vilket går ganska snabbt faktiskt. Du kan självklart även välja att vända på den här. Det går superbra och eftersom till exempel G-sviten finns i App Continuity eller anpassad för det här så går det även riktigt smidigt att bara stänga mobilen, ta ett samtal, kolla en notis, skriva ett mejl, öppna, fortsätta skriva ett mejl och så vidare. En till sak som den här stora skärmen möjliggör är att du kan ha 3 appar igång samtidigt. Och här har man också jobbat mycket med att om du öppnar en Google Maps-länk i till exempel en WhatsApp-tråd, ja, men då öppnas den direkt i Google Maps så du kan se både WhatsApp och Google Maps samtidigt. Om du behöver det, du kan även se din kalender på ena sidan. Det finns massa användningsområden och självklart det här kräver ju lite prestanda.
Underhållningsmässigt, för dig som till exempel använder din tablet mest för att kolla på serier och film, så är det en riktigt förstklassig skärm såklart. Även faktiskt riktigt bra ljud. Den har 2 högtalare här uppe och här nere för att få till det de kallar för Dolby Atmos. Det ska även sägas att den här kommer utan hörlursuttag. Så att, vill du koppla in några hörlurar så är det trådlöst som gäller. Men då får du ju med Galaxy Buds i förpackningen i alla fall. Hur känns då Galaxy Fold i jämförelse med Huawei Mate X och Royal FlexPi? Om vi börjar med Royal FlexPi så måste jag tyvärr säga att det är nog inte ens ett alternativ, i alla fall för min del. Den känns lite som en jättestor plånbok. De var först, men rent användarmässigt så är den horribel faktiskt. Så att jag tror jag får räkna bort den tyvärr. Mate X däremot tror jag kommer kunna bli en riktig konkurrent om och när den släpps på marknaden. De har ju en helt annan lösning med att istället för att du viker en skärm och sedan har en mindre skärm fram till, så är det en enda stor skärm som viks till 2. Det finns jättemycket problem med det här som den här inte har. Till exempel så betyder det att du inte skyddar den här ganska ömtåliga skärmen någon gång, utan den är alltid exponerad om du inte har något typ av fodral. Men det finns också klara fördelar. Till exempel behöver du inte hela 6 stycken kameror att stoppa in i den här mobiltelefonen, utan de kör på en kamerauppsättning helt enkelt som funkar hela tiden. Den blir också mycket smidigare att använda, och det är väl där det största problemet med Galaxy Fold är. Den är så klumpig. Om vi jämför den med en vanlig mobiltelefon som vi har blivit vana med, så är det framförallt tyngden. Känns helt annorlunda. En av de vanligaste frågorna jag får är: vad ska jag ha en vikbar mobil till? Och självklart kan jag sitta här och säga att nej, men tänk till exempel om du ska läsa en lång text. Det är mycket bekvämare på en stor skärm, eller titta på film, eller du kanske behöver ta upp kartor, eller du vill använda flera appar samtidigt. Och samtidigt kunna ta med dig det på ett enklare sätt än du skulle ta med en surfplatta. Men egentligen nej, ingen behöver en vikbar skärm. Men å andra sidan, behöver vi den prestandan som de flesta av oss har i mobilen nu överhuvudtaget? Vi behöver inte den tekniken vi har, men tekniken går framåt. Det vore väl väldigt tråkigt om mobil hade stannat i utvecklingen efter typ 2010. Så ny modern teknik behöver inte vara nödvändig. Men den ska vara nytänkande, den ska vara rolig och den ska fungera. Och det gör faktiskt den här. Och jag ser ett användningsområde. Skulle jag köpa en Galaxy Fold för 23 000 kronor? Nej, det skulle jag absolut inte göra. Det är på tok för dyrt. Den här är på tok för klumpig. Och det är en alldeles för tidig produkt. Men om en eller flera generationer, när den här är smidigare, när fler appar är kompatibla med den, då kommer jag köpa en mobil med vikbar skärm. Det var allt för idag. Om ni känner att ni inte fick svar på alla era frågor, så snälla ställ dem här nere i kommentarsfältet, så kommer jag göra mitt bästa för att gå in och svara och testa. Finns även på sociala medier såklart, så kan jag försöka svara där också. Ett test kommer inom kort. Om du vill läsa mer om Galaxy Fold och allt snack som har varit om den här mobiltelefonen, så finns det en länk i beskrivningen också att titta på. Glöm inte att prenumerera också om du tyckte om det här. Vi ses alldeles strax med ännu mer roligt content från oss på M3. Vi ses!